dumplings. I've probably had like 200 dumplings since I've been here. Like, just so many dumplings. It's like I get back from the mountain dumplings. Like, the only thing that I feel like is like consistently always good. I want to show you something kind of cool. So here's the ski jump. And as you pan over and see this LED light going across the ridgeline,That's actually the Great Wall. Jag har även hunnit träna på spåren och de är superfina faktiskt. Det är väldigt fin stadion och spåren är väldigt tuffa och förhållanden. Det är bra. Det är kallt och kärvt men fint väder. Och jag gillar ju liksom när det är sånt här för ändå. Jag tycker bollarna är sånt. Jag gillar ju mest kinesiska delen än så länge. Jag gillar ju ris och lite grytor och allt sånt där. Jag testar faktiskt bläckfisk idag.